Nu söker vi i Grästorps kommun nya kontaktfamiljer och kontaktpersoner. Att vara kontaktperson är att en helt vanlig person stöttar en person som har behov av kanske att bryta sin sociala isolering eller komma ut på saker någon gång i veckan. Att vara kontaktfamilj, det innebär oftast att man tar emot ett barn i sitt hem som får komma och bo i familjen, umgås i familjen och göra precis sådana saker som familjen gör. Ofta är det en gång var fjärde vecka, men kan vara också varannan vecka. Det bästa med att vara kontaktperson är att man kan hjälpa till med det som den personen har problem med. Kanske jag har svårt att komma ut bland folk, då kan man hjälpa till att gå ut och fika eller gå till biblioteket eller ta en promenad bara. Bara så man kommer ut lite. Träffa folk. Skulle du rekommendera andra att bli kontaktperson? Ja, det skulle jag verkligen göra. Det är väldigt givande. Och det känns som att man hjälper till och gör en bra sak. Om du eller ni är intresserade av något av de här uppdragen så är det så att ni kan gå in på kommunens hemsida. Söka på kontaktfamiljer och då kommer ni till en sida där ni kan bläddra vidare och få information om hur man blir kontaktperson eller kontaktfamilj.